såg, jag stod där. Ja, men efter jag hade fått en öring förut. Är det det? Fy fan vad roligt! Kom och visa! Kom och visa för fan! Det här måste ju vara... Jävla skit, jag vet inte vad jag ska göra. Jag spöt i ena handen och är glad i den andra änden. Premiärullet. Premiärullet på fluga. För i år. En liten jävel. Jävlar, så fin den är. Ja, ganska vacka. Han fått lite stoik då. Ja, det har han fått. Ja. Av stor urban som är lite utanför. Jag satte på en liten brun äcklig ful maskjävel. Gör du? Bajs, bajs. Fan vad roligt. Fan vad nice. Skjut ut oss en bit. Ja. Ja, du menar så? Ja, ta där också. En knorr på den här. Och en knorr på... Nej, vad ska jag få? Har du någon hink eller något så kan man ösa av här. Oj, nej.